Välkommen till julkalender 2017 med Pradip. Och det här är utmaning nummer 21. Just det. Dörr. Handduk. Någon slags duk så det blir lite skönt och mjukt för er. Här. Då ska vi göra plankan, fast istället för att vi gör plankan så här, vad heter det, horisontellt, så ska vi göra den vertikalt. Så här ser det ut. Armbågen, dörren, händer här uppe, tårna här och försöka hålla den så länge som möjligt. Om du tycker att det här är lite för enkelt. Där är dagens utmaning. Kom ihåg att Instagram, hashtagga julkalender 2017 med Pradip eller YouTube. Länken där nere så ses vi imorgon. Snart julafton förresten.